Thank you.
För grinden så. Come on!
okej. Det blir bättre. Ja, det är bara så att du vet. Thank you.
Skönt alltså. Nej, det är inte så. Yes.
Sylvia? Ja, det känns som. Jag vet, jag har inte koll på det. Men jag känner igen den här på. Ja, 96-97. Eller vilken, vem menar du? Det vet jag. Elvan tänker du på? Eller vem menar du? Ja. Jag vet, just honom har jag faktiskt inte koll på. Ja, han är... Han har varit inplockad 10 på. Ja. Jo, Lennart är där nere. Ja. Nej, han var där inne. Ja, ja. Yeah.
Får jag titta på några bilder? Jag ska bara titta. Nej. Kan du fråga mamma om vi kan filma lite? Det är bara att böja den här framåt. Stop!